Luka, visserligen ännu ett oavgjort resultat på hemmaplan, men det är inte lätt att vinna över Gais på Gamla Ullevi. Nej, det är, alltså, vi är väldigt starka på hemmaplan, men som sagt, det börjar bli lite för många kryss, så att man går inte hem med en bra känsla ändå. Ta oss igenom matchen om ni börjar med den första halvleken. Ja, men vi öppnade ganska friskt tycker jag, första 10-15. Sen så kommer de in i matchen och trycker ner oss lite grann där, men vi slutar första halvlek ganska bra och en ganska jämn första halvlek. Vi har våra lägen, jag har ett friläge och Dardan ska ha en straff där i första som vi inte får. Men helt okej första halvlek överlag. Och sen den andra halvleken där du bland annat gör ditt mål. Ja, vi släpper in en hörna då som sagt, och vi vet om att deras nummer 4 är bra på fasta och bra på huvudet, och det var för billigt helt enkelt. Det får inte ske, men vi kommer tillbaka in i matchen och kvitterar, och sen är det ju liv, sen är det ju mycket Hawaii i slutet. Det är mycket bollar från straffområde till straffområde, så att ja, jag vet inte. Det kunde gått lite hur som helst där i slutet. Vi trycker på, de trycker på, men 1-1. Det kändes som att ni ganska snabbt efter deras ledningsmål fick tryck tillbaka mot åt andra hållet och satsade väldigt offensivt framåt. Ja, men det gjorde vi ju. Det bytena vi gör indikerar ju på det, och jag fick ta en kantroll sista där också, och vi tryckte in med mycket folk centralt och vi försökte verkligen gå för trean, men vi lyckades inte. Och ditt mål, berätta om det. Ja, det var ett inlägg från Malcolm, perfekt inlägg. Hittade en fin lucka i straffområdet och satte bara skallen till det, så ett enkelt mål. Nu är det match väldigt snabbt igen, redan på tisdag borta mot Ängelholm. Hur laddar ni om snabbast på den matchen? Ja, men vad ska man göra? Det är träning imorgon, genomgång och ladda nytt inför Trelleborg. Nu det är täta matcher. Nu var vi 3 på en vecka, så det gäller att ladda om till imorgon och sen glömma den här matchen och gå vidare bara. Tack så mycket Luka, och bra kämpat. Ja, tack så mycket.